tipptopp. Funkar under till fan vad gott. Brukar väl nysås i min röv. Hjärta är fej, alltså jag blir död. Men nu mellan mina ben, där finns en stake hård som sten. CT-skroten bryter in i ett meddelande. På grund av att övriga CT-skrotlar i världen reagerat kraftigt mot den perversitet som omger figurerna tumman och honroten, har gemensamt utarbetat ett förbud som ska omfatta samtliga anställda i producerat genom åren. Vill du ha en hel del Coca-Cola från min bit? Vill du glasa till en skam? Mjuka filtan. Vill du ha en hel del Coca-Cola från min bit? Vill du glasa till en skam? Mjuka filtan. Spanar en röva gör vi. Vi är bögar som har vin. Sug min stake, jävla svin. Uppsen av den med. Vad är det här för skit? Vad är det här egentligen? Tungan och moroten. Då ska vi fan inte förbjudas. Då ska jag arkebuseras de jävlarna. Jag ska säga det att mycket har jag hört i mina dagar. Mycket har jag hört i mina dagar. Men det här. Galna så ger du inte stopp. Men vi får käka upp en gammal snopp. Vi är galna så ger du inte stopp. Men vi får käka upp en gammal snopp. Vi är galna så ger du inte stopp. Men vi får käka upp en gammal snopp. Vi är galna så ger du inte stopp. Men vi får käka.